Hej och välkomna hit. Det är måndag och jag har mina doktorer här. Välkomna. Har ni haft en trevlig? Okay. Ja, tack. Mm. Det är många spännande ämnen och det är full fart redan på alla våra sociala medier när vi nämnde eller jag nämnde alldeles nyss att det handlar om socker. Mm. För vi har ju ökat vårt sockerintag enormt. Jag tror jag såg en siffra att det har tredubblats sedan 80-talet och det är ju allt det här smågodiset bland annat och läsk. Du är en sockerkille. Jag är en sockergris och det vill jag påstå att min familj är också. Min pappa var extrem sockergris och mina systrar kanske inte vill höra det men de är också sockergrisar. det verkar vara så, det kan man se i familjer, att ja. vissa är, ja. har med sig det här ja. från början. Ja, absolut. Min mamma hade det inte så att det är väldigt måste få, vara från pappa. Mm. Hur är det med dig och socker, Stefan? Ja, jag kan vara... Vi får jättestort sött vi är ibland om jag inte äter, framförallt, så kan jag få det på kvällar och så. Där. Annars har jag inget större problem. Men jag tror att det faktiskt är det det, stämmer. det finns det finns genetiska komponenter som man mm. håller på med om att vissa förbränner socker bättre, och vissa förbränner fett bättre. Och det finns ett antal olika sådana. Så säkerligen din familj klarar det eftersom du är inte speciellt. Överviktig kan man inte säga. Tackar. Och, och så vidare. Men det är ju det, precis som du säger, att det, stora stora problemet idag är är att vi väljer över med socker. Ja. Mm. Vi ska prata mer om det. Du kan väl gå och förbereda ja. dig lite borta vid ett bord där vi har tagit fram också de här olika nya sötningsmedlen. Hur är det med dig och socker? Jag tycker inte om socker. <laughs> du Verkligen inte? Nej. Nej. Sen barndomen har vi har väldigt tradition att äta massa sött. Mm. Aldrig skulle jag röra den. Däremot salta och starka saker, vi har många sån här snacks... Mm. kan inte låta bli det. Och nu har vi två barn, och Dotter är precis som sin far som också är en sockergris. Och de två kan äta hur mycket som helst, men sonen är lik mig. Vi ska prata mer om eh, mm. olika ämnen. Pollenallergi, som mm. eh, många lider av, som Göran ska tala om. om en stund. Dataspel, på gott och ont. ska vi prata om. Och dessutom ska vi prata om något som kvinnor lider av väldigt mycket och som orsakar skilsmässor, problem på jobbet, problem med relationer. Det handlar om PMS. Det här ni vet mellan att man blir så deprimerad och arg. Karin Adlesföd var här en gång och berättade om det här, och det orsakade en enorm intensitet på våra sociala plattformar. Nu kommer hon hit med sin man, för det var faktiskt han som upptäckte att det var det hon led av. Hur tacklar de det i sin relation ska hon prata om. Nu ska jag gå bort Stefan. Jag kommer till. Er sen. Mm. Tackar. Ja, Stefan, här sitter vi nu med ja. en massa olika saker. Ja, närmast mig så är ju det som kallas för raffinerat socker. Ja. Det är det vi i folkmånaden kallas för socker. Helt Vanligt socker, ja. säger man. Och det, är, det är ju två stycken. Det är glukos och något som heter fruktos. Mm. Fruktsocker och som det består av Ja, De är ihopkopplade och det är det här vanliga som finns och har funnits i, ur minnes tider som man brukar säga. Är det det man blir tjock av? Ja, alltså visst, det blir man. Allt socker som innehåller energi blir man ju tjock av. Mm. Och problemet med socker är att vi har ju säkert med ärvt att vi har söttma behov mm. som finns. Och det är det som gör det här sötsuget. För att förr fanns det ju inte så mycket socker tillgängligt när man pratade stenholden och så vidare. Mm. Så då tog man ju åt sig det som en liten extra. Idag väljer det över mm. med socker. Och inte minst är det ju så att det här dolda sockret, som är en stor fälla, som har, liksom, på som smyger slags, sig in i man smyger sig in. Och vi, det är som att vi tror att det är någon slags överraskning, men egentligen är det ju inte det. För det här har funnits, och, men det bara blir mer och mer. Det är det som är om vi tittar på det här, det här är frukt. Ja. Eh, fruktos. Ja, det är eh. ju både... För, man ska klart först att man pratar, det är ju inte bara fruktsocker i frukt, utan det finns även druvsocker i, som är glukos, då, som, är glukos mm. då, som inte då anses det en diskussion, är det farligt med fruktsocker? Nej, det är inte farligt om man äter dem i lagom mängd. Mm. Det är där problemet ligger. Så det här och äta frukt är ju ingenting som man ska mot. För, och det har ju blivit nästan den saken att mm. frukt har fått någon slags negativ effekt. Mm. Men så är det inte. Mer än för exempelvis någon som är väldigt känslig för socker och bara äter exempelvis ett äpple så kan sockret gå upp för en diabetes. Det här kan man säga eh, motsvarar en halv påse smågodis. Den här mängden frukt. Ja, då, så för, att då förstår man ju att det här är motsvarar en liten mängd socker. Så det blir ju, man ska så... verkligen prata... Du, kan du ta frukt. skillnaden mellan fruktos och glukos? För att det är många som har undrat det. Ja, och då, då har, ju, har man ju kommit under fundum under senare år att fruktosen just verkar vara det som är värst då för kroppen när den kommer ut i kroppen. Det ska mm. finnas i, i en bra balans mm. emellan. Gärna lite mer druvsocker och så vidare så kopplar man bort det. Men det visar sig att fruktos, det tar inte kroppen hand om lika bra som druvsockret, det vill säga glukos. Det här Druvsockret känner jag alla till att mm. det tar man när man är ute och så, där, så får man snabb energi för muskler och mm. idrottsdrycker. Och så vidare och har fruktos. Och det kan man ta direkt från blodet direkt till musklerna. Mm. Det som jag, man har kommit underfund under år det är att fruktosen den kan svårligen kan tas hand om muskler och cellerna direkt. utan Den måste gå omvägen via levern. Då vinner vi inne vid det jag pratade om. tidigare. Mm. Det där Har man då ätit för mycket energi, oftast för mycket socker då då omvandlades det till fett. Och den här värsta sortens fett så det blir så här fettläver, Det lägger sig på buken och det är det som är toket med fruktsocker. Och glukos kan kroppen mer ta hand om den och bilda energi. Ja. så att om det står glukos, då på olika produkter här som vi har tagit fram. Här är peppar, mint och ja. här är. Då är det bra eller? Nej, för den skulle det ju inte vara bra att äta massor med socker. Det skulle vara en balans. Det är mm. det det handlar om. Men vi har fortfarande ett problem att styra sockerbegäret. Vi, belöningssystemet till. Socker, belöningssystemet till, det påverkar dopamin. Det är egentligen samma. Effekter som är narkotika och så vidare. Sen kan man diskutera att det en del pratar om beroende av socker och inte mm. beroende. Men det, det är liksom lite hönanäger tycker jag. Nu ska vi prata om det här som jag stod och viftade med alldeles i början. Isoglukos, värstingsockret. Det är också en sockerart som utvinns av majs. Vilket gör att det är väldigt billigt att utvinna. Ja och finns nu i USA i stora mängder. Det smygs in, för det är flytande. Vi har hittat de här produkterna importerade i en vanlig mataffär. Faktiskt. Men än så länge är det förbjudet. Ja, man får ju inte ta in det. Tyvärr, skulle man säga. Det har, det, det har inte förbjudits av EU på grund av hälsoskäl utan det är på grund av det här med att man vill skydda, skydda. sockerindustrin mm. i Europa. Men det här är något som man från början tog fram. ja det här var ju billigt och bra. Här får vi ju massor med socker för billigare och det är lätt att tillsätta. Problemet med det här, de här isoglukos som det kallas för, mm. det är att de är redan sönderslagna kemiskt. Så fruktosen är väldigt lätt släpp liksom man säger. Mm. Det släpps direkt iväg och det innehåller mycket mer fruktos än socker och det är intressant eller druvsocker. Det är intressant att och varför man har gjort så. Det är att det är sötare. Fruktos mm. är det här som ger den här söta smaken. Men man har ju varnat för det här. för att Det är en hemlig kemisk process som man inte har talat om hur det framställs, har jag hört. Ja, det, det, det är ju så man gör. Men det är väldigt, tyvärr kan man ju säga att det är väldigt många av de här sötningsmedlen som har sina egna sätt att ta fram. Man Men nu vet man att det här är nyttigt? Och det, här. Och så. Nej, alltså det här är ju inte nyttigt på något vis. tycker jag. Det här mm. är ju något. Det, det, jag tycker själv att det här skulle man helst undvika så mycket man kan. och använda För det vanligt finns socker. ju Amerikanska forskare som säger att det här är huvudorsaken till att fetmaepidemin ja. ökar så dramatiskt i USA. Det, det är ju det här som gör att det är verkligen dolt socker. Man, mat, det är väldigt lätt att tillsätta utan mm. att det märks. Det smakar gott. man har in det här och så plötsligt... här det blir går man, väldigt, in, väldigt lätt in. Så blir man beroende av ja, och Det är väldigt intressant. för det här Fruktos, till och med... är så att Man har gjort djurförsök alldeles nyligen. Också visar att Tar man fruktsocker och ger det extra till djur, så, klar, så blir man dum i kroppen. helt enkelt. Man klarar inte de här eh, gångarna. som man gör. Det gör man sämre med fruktsocker. om man gör så här. Okej. Man ska äta måttligt och framförallt ja. så är det det här man ska hålla utkik när det kommer in nu till Europa. Och så här, för det är på ingång om ett eller två år. Ja, jag skulle tycka att man försökte undvika att titta efter isoglukos och, och se till att skippa det. Skippa så man... det. Så... Men du, nu har det kommit en mängd olika sötningsmedel. och Om vi tittar på det som är väldigt populärt, Stevia eh, ger intryck av att vara ett naturpreparat ett litet blad där. Ja. Eh, och det är ett sötningsmedel som finns i alla möjliga former. Här har vi det som socker. Ja. I bakning och annat kan man ha det. Där är det som en läsk. Ja. Och då är det nu förbjudet av Livsmedelsverket att marknadsföra det som ett eh, naturpreparat. Eller, det ja, får man inte göra. Nej, det man har gjort är... Ju att Det här är ju egentligen ett blad som växer i, i Sydamerika mm. som är extremt sött. Det är ju fyra... Det är någonstans mellan... Eh, 3-500 gånger sötare än sånt där vanligt socker, mm. vilket är, ju, det är det det går ut på och innehåller knappt någon energi. Mm. Det vill säga man kan tillsätta väldigt, väldigt lite och ändå får man sötman mm. om man nu är ute efter den här sötman, mm. vilket mycket smakar. Så på det viset är det en fördel. Men sen har man då naturligtvis gjort den grejen att man, man visar det här gröna bladet mm. och så vidare. Men egentligen är det ju en kemisk process som slår sönder den här också. Det är framställd med bensin. bensin bland men det, Kemisk, det, låter ja, det låter förfärligt. Men man ska också ha klart för sig att det är väldigt mycket inom vår mat som man använder den här typen av processer. Bland annat sådana här lättmargariner också mm. gjorda på samma sätt. Så att ur den synvinkeln kan man ju säga att den här sötningsmedlet är inte sämre än till exempel aspartam eller någonting, och där har man faktiskt inte hittat det innebär något farligt. För de, men det har talats om att det här kan vara cancerframkallande ja. men man vet varken om det är det eller om det inte är det. Det är Nej. inga studier som visar varken något. det ena eller håll. andra hållet och i måttliga mängder så ter det sig som alla de här sötningsmedlen faktiskt inte... Det är, det är varningsflaggor som inte så farligt och då kan man ju tänka aspartam har varit i bilden väldigt mm. länge det är det vanligaste det tror jag vi har längst borta det är lite i kakor Kako. och allt det finns har funnits mycket i läsk mm. och det kommer fortsätta vara i läsk för den här passar sig inte så bra i olika läsk för det, det ger en liten lakris smak mm. i bakgrunden mm. man kan ju ja, smaka på det där det smakar lite lakris för mm. det visar ju nästan gott om man tar det i lagom med mm. men då ska man klart för sig att ska man få i sig aspartam i den mängden som man har satt som säkerhetsnivåer. Mm. Vet du hur många sådana här burkar läsk då, som man ska göra, som är här zero eller light? och så vidare. Det är 16–17 stycken man ska stoppa i sig. Och Då, då är det en väldigt säker säkerhetsmarginal. Så man ska inte Gör det farligare än vad det, det är. Men det är det är i alla de här light-produkterna, ja, det, är, det den är den här typen det är av aspartam, Det är den här. Och sen är det så att de här stevia är det ny som man trodde skulle frälsa i hela mm. världen och den är ju inte så, så bra, är det ju inte. Och sen mm. diskuterar man lite grann om de här sötningsmedlen faktiskt i sig genom att man äter dem kanske ökar kaloriintaget i övrigt. Men för, de bidrar till att belöningssystemet går igång som man äter ja, mer. Ja, man säger, och det har man inte lyckats visa riktigt heller. Så det är väldigt mycket som är oklart man får mm. vänta på forskningen och de försöker visa. Det. det som jag tycker man generellt kan säga mm. om de här det är att ta även de här med måtta. Och här är det som man vill ha en läsk och har problem med övervikt och so högt mm. sockerintag. Då kan man dricka någon sån här läsk och så vidare någon sån här med gott samvete mm. utan att vara någon mm. fara. Det är min Xylotol där var det mest naturliga. Det är framställt av björkbark. Ja. Björksocker. Det är från mm. saven. Liksom, mm. som man tar ut. Det, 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 lite, ligger ju ofta, äh, det har man ju ofta i tuggummin, tuggummin. Ja. tuggummin. Och lär vara bra mot karies. Ja. Är det bra? Då? Ja, alltså, som tuggummitillskott är det ju väldigt bra. För att Det visar sig vad ja, som de säger. Det bildas inte några såna här bakterierna i munnen. Mm. Fermenterade, det vill säga, det bildas inte kariesbakterier. Men drar det igång så att man äter mer? Ja, man har sagt att det skulle dra igång, att man äter mer. Men det är inte heller visat. Det är väldigt liten effekt av det. Så att Fortfarande kan man gott och väl tycker jag- tugga tuggor med xylitol inom måttliga nivåer. Det är inte det, det om man är skulle sammanfatta det, det är inte farligt med frukt, men det är bäst Definitivt att äta inte. det i samband med ett mat, målmat. Ja, vill man inte få den där rekylen med högt socker, mm. för det är, det är faktiskt så, frukt ger den här mm, Det såg vi ju när jag bläddrade ja, mitt vi blodsocker. Vi såg ju tydligt hur det gick upp då, och det ska man ha klart för, så då kan man gärna äta en hård rågsmörgås till. Då får man, då tillsammans man bort. med frukten, ja, då man det. Man Eller man det. äter ihop med måltider och så mm. vidare. Och man har problem med det här. Så frukt behöver man inte vara orolig nej, nej, för, nej, men helst i samband med mat på något sätt. Och, det, och sen ska man vara måttlig med det andra, är det så? Ja, jag tycker det är måttligt med alla de här, än så länge vet vi inte riktigt, det finns ingenting. Och det, man ska ha klart för sig att de studier som liksom bannar det här, och så vidare man måste vara åt båda håll. Mm. Visst, man ska se upp, men det finns inte ännu någonting som säger att det kan se för kalla i måttliga mängder. Alltså, det räcker med två, tre. sådana här. Du, alldeles Strax så ska vi prata med Micke. Vi följer ju, eh, Jeanette som eh, har, eh, ja, har bestämt sig för att gå ner ordentligt i vikt. Hon har redan gått ner 17 kilo. Då ska vi också prata om det som också är en stor industri där det finns stora in ekonomiska intressen. och Det är de här lätt-light-produkterna. Är det bra eller dåligt?